11, hur många minuter är 0,75 timmar? Så 0,75. 0,75 timmar är samma sak att 3 fjärdedelar timme. Så har vi en fjärdedel av 60 minuter är en fjärdedel. Det betyder med 60 eller 60. 1 gånger 60 är 60. Vi har osynlig 1 där. Det betyder med 4 och det är 15 minuter. Varför 60? Därför det finns 60 minuter i en timme. Så en fjärdedel av 60 minuter är 15 minuter. Tre fjärdedelar av 60 minuter måste vara 3 gånger så många minuter. Då har vi 45 minuter.